För cirka ett år sedan så kom Nvidia med en ny teknik som gör att du faktiskt får lägre responstid i spel. Den här tekniken kallas för Reflex och förutom att bara sänka responstiden i spel så gör den också att du kan mäta latensen, ett annat ord för responstid, så att du då kan ändra på lite inställningar och på så sätt få ännu lägre responstid i spel. Och det här är ju otroligt viktigt för e-sportare som behöver de bästa förutsättningarna för att kunna prestera på toppnivå. I den här videon så kommer vi kolla på vad vi behöver i vår setup för att kunna använda Nvidia Reflex. Och till vår hjälp så har vi då den här sjuka 360-hertz-skärmen från Asus. Vi har även deras Gladius 3-mus som vi kan använda tillsammans med den här skärmen. Men i nästa video så kommer vi testa Nvidia Reflex i en massa olika spel och se vad grafikkortets prestanda och skärmens uppdateringsfrekvens har för påverkan på responstiden i de här spelen. Och vi kommer då mäta hur lång tid det går mellan att vi klickar på musen och att det faktiskt händer någonting på skärmen. Det här vill du verkligen inte missa, så glöm inte att gilla videon, prenumerera här nere och klicka på den här lilla klockan också, så missar du ingenting från oss här på Inet. Men nu är det dags att kolla vad vi behöver i våran setup för att kunna använda Nvidia Reflex så att du faktiskt kan panga fler HS. Okej, så här är listan på allt du behöver för att kunna använda Nvidia Reflex. Ett grafikkort från Nvidia. Nej, helt ärligt, det är allt som behövs. Och baserat på Steams hårdvaruundersökning så har redan 3/4 av er ett sånt grafikkort, så ni har redan det som behövs. Men när kan man använda Nvidia Reflex och hur funkar det egentligen? Reflex är en teknik som spelutvecklare kan implementera i sina spel som då gör att responstiden mellan att vi gör någonting i spelet, alltså till exempel klicka på en knapp på tangentbordet eller rör på musen, och att det faktiskt händer någonting på skärmen. Det här låter ju lite som magi, men det är faktiskt ganska enkelt. Normalt när man spelar ett spel så ser ju processorn åt grafikkortet vad det är som ska visas på skärmen, och då renderar grafikkortet den här bilden och skickar ut den. Det här går ju oftast väldigt fort i spel och det renderas ju en massa bilder per sekund. Och eftersom det är så pass många bilder som ska renderas så har man oftast en renderingskö som håller koll på vilken turordning de här bilderna ska renderas i. Problemet med detta är ju att processorn kan skicka en massa sådana här bilder till kön samtidigt, och då blir det ju ett längre glapp mellan att någonting faktiskt händer i spelet och att det kommer ut på skärmen. Och det här är ju en stor orsak till att det faktiskt tar en stund mellan att vi klickar på musen och att det faktiskt händer någonting i spelet. Det Nvidia Reflex då gör är att ta bort den här renderingskön samtidigt som processorn och grafikkortet synkas. Resultatet blir då att det tar mycket kortare tid mellan att processorn säger rendera den här bilden och att grafikkortet faktiskt då gör det och skickar ut den på skärmen. He hasn't been decontaminated yet. Jacques! Oui. Clean in! Oui. Ocean! Ouh la mer! Bon! Voilà, he is clean. Den här tekniken sköts ju av grafikkortet från Nvidia, och det enda andra som krävs är att spelet du spelar har stöd för Nvidia Reflex. Och för att slå igång detta så behöver du bara uppdatera drivrutinerna till grafikkortet i GeForce Experience, och sen är det bara att slå igång Nvidia Reflex i spelets inställningar. Det finns en massa spel som har stöd för Nvidia Reflex, som till exempel Battlefield 2042, Rainbow Six Siege, Overwatch, Fortnite, Apex Legends och Valorant och en massa fler. Och störst skillnad gör det ju i first person shooters och e-sporttitlar. Och den här listan uppdateras hela tiden eftersom det kommer fler spel som får stöd för Nvidia Reflex. Och det bästa med Reflex enligt mig är att det finns så många free-to-play-spel som har stöd för det. Och det här betyder ju att du inte behöver ha spenderat en enda krona sedan du köpte din dator, men genom att bara slå igång Nvidia Reflex så får du bättre prestanda i de här spelen i form av lägre latens. Här nere i beskrivningen så hittar du en länk till Nvidias sida där du kan se alla spel som har stöd för Nvidia Reflex just nu, men som sagt så uppdateras ju den här listan hela tiden så att fler och fler spel får stöd för det. Men som tidigare nämnt så kan vi inte bara sänka den här responstiden med Nvidia Reflex, utan vi kan ju också mäta responstiden, och det här hade jag tänkt att vi ska kolla på nu. Som de flesta säkert redan vet så kan vi få upp en FPS-mätare i spel via GeForce Experience. Men om vi klickar på Alt-R så kan vi faktiskt få upp en massa mer information. I de här spelen som har stöd för Nvidia Reflex så kan vi på den här informationsrutan också se responstiden mellan att vi klickar på musen och att det faktiskt skjuts i spelet. Och efter att vi har skjutit cirka 50-100 gånger så kan vi få ett pålitligt genomsnitt av den här responstiden. Och det här kan vi då använda för att testa lite olika inställningar i spelet så att vi kan se vilka inställningar vi behöver ha för att få så låg responstid som möjligt. Grafikkortet räknar då ut den här responstiden genom att skanna av ett område på skärmen där vi har vapnet i spelet.
Och när vi då klickar på musen så startas en timer som sedan stoppas när de här pixlarna i området som vi analyserar på skärmen ändras och vi vet att vi skjuter i spelet. Att testa en massa olika inställningar i spelet för att se vilka som ger dig lägst responstid tar ju en massa tid och det är ju mindre förbättringar man kan förvänta sig jämfört med att bara slå igång en Nvidia Reflex i spelet. Det finns ju självklart en massa andra saker som påverkar prestandan i spel. Att till exempel ha en sån här 360 Hz skärm gör en jättestor skillnad. Att ha ett bra grafikkort, en bra processor eftersom det oftast gör en stor skillnad i såna här processorkrävande spel. Och en snabb mus med låg latens så har vi verkligen maximerat både prestandan och möjligheten att få en låg latens. Men det finns ju en massa spel som inte har stöd för Nvidia Reflex och där det är väldigt viktigt med låga responstider. Ja, jag menar CS. Även om det kanske låter lite konstigt så kan vi faktiskt använda Nvidia Reflex för att få ner responstiden i de här spelen som inte har stöd för Reflex. På den här Asus-skärmen så har vi faktiskt den här möjligheten att kunna analysera ett visst område så att vi kan mäta responstiden mellan att vi klickar på musen och att det händer något på skärmen. Precis som vi hade i de här spelen som har stöd för Nvidia Reflex via mjukvara, men den här funktionen sitter då direkt i skärmen. Det här fungerar i princip på samma sätt som ett verktyg som Nvidia visar upp för drygt ett år sedan. Det var då en liten kamera som analyserade ett visst område på skärmen och som då var kopplad till en mus så att man då kunde mäta responstiden mellan musklicket och att det hände någonting på skärmen. På den här skärmen så har vi ingen kamera utan skärmen analyserar själv ett visst område på skärmen som vi kan ställa in via inställningarna. Och eftersom skärmen också behöver veta när vi klickar på musen så finns det en dedikerad port för det här på baksidan som vi då kopplar in musen i. För att det här ska funka så behöver man en mus som är kompatibel med Nvidia Reflex och idag så använder vi Asus ROG Gladius 3. Det funkar med både trådlösa och trådade möss, men om man ska använda en trådlös mus så behöver man koppla in den via kabel till den här porten på skärmen. I skärmens inställningar ställer vi då manuellt in vilket område på skärmen som ska analyseras eftersom skärmen inte vet vilket spel det är vi spelar. Och här får vi då upp en informationsruta som då visar oss responstiden och lite annan information. Och här kan vi då göra samma grej, skjuta några gånger, se vad den genomsnittliga responstiden blir och sen ändra på lite inställningar för att få ner den här responstiden så mycket det bara går. Som sagt så blir det ju ingen jättestor skillnad när man ändrar de här inställningarna och man kommer ju ändå ha grafiken på lägsta inställningar i de här spelen för att få så många FPS som möjligt. Men för att få de bästa förutsättningarna för e-sport och för att få så låg responstid som möjligt så gör en sån här skärm skillnad. Du hittar både Asus ROG-skärmen PG259QNR och Gladius 3-musen här nere i beskrivningen. Men om du bara vill testa på Nvidia Reflex så räcker det med ett grafikkort från Nvidias 900-serie eller nyare och som sagt ett spel som också har stöd för Nvidia Reflex. Vill du dock få ner latensen i såna här spel så gäller det ju att du har ett välpresterande grafikkort och en riktigt bra processor för de spel som kräver mer av processorn än grafikkortet. Men största skillnaden får du ändå med en skärm som har riktigt hög uppdateringsfrekvens för då får du väldigt låg responstid. Men vänta lite, skärmen har ju en responstid. Hur påverkar uppdateringsfrekvensen responstiden? Det och mycket mer ska vi svara på i nästa video, så glöm inte att prenumerera så syns vi då. Tack för att du kollade på den här videon. Om du gillar den här genomgången av vad du behöver för att kunna använda Nvidia Reflex, vilket egentligen bara är ett grafikkort från Nvidia, så får du gärna gilla den här videon. Ta hand om dig nu så syns vi i nästa video. Hej då!